Stina gjorde den, det stämmer. Ja. Viral profil. Mm. Mm. Va? Ja, kör du. Ja, kör du. Ja, vi sitter ju här nu, du och jag, och försöker bli lite virala. Förr så vill man gärna bli lite mer viril, men nu är det mera viral som är viral, med grejen. Precis. Jag har fått jättemånga likes här. Kanske. Är det så? Ja. Underbart. Ja. Men vi låter Tony braka stav med lite viril. Förlåt, vad sa du? Jag hörde inte. Vi låter Tony braka stav med lite viril. Ja. Virra. Det låter jättebra. Här ryms mitt sociala liv. Min profilbild har jag just daterat upp. Det är väl kanske ett begränsat perspektiv, men det skänker mig ett dunkelt spår av hopp. Du är gillad, tummen upp. Och då stiger min ringa status. Du är gillad i en grupp. När nya vänner finns, då vet man att man finns. Och tillsammans är vi mer än jag. Det känns lugnt, men jag känner viss panik mot en man i Örnsköldsvik. Han har fyra vänner fler än jag. Det känns tungt. Viral profil. Här på min Facebook-sida nu har jag redan fått in flera fina du. Sånt där är sånt som överdrivs, men jag litar på allt som skrivs. Jag sprider allt jag gör och hoppas det berör, oavsett vad jag än gnäller för. Ska det ut, för om hela världen ser, då betyder det väl mer än om bara den det gäller hör. Absolut, det är min stil, en infantil viral profil. Bakom selfies gömmer jag mig själv. I min last ett ständigt smil, profant viril, viral profil. Tyckte den här sketchen var kul? Kom och titta på våran sommarrevy. Den var premiär den 4 augusti 19.00 mitt i centrala Härnösand, utomhus. Just det. Håll utkik på våran hemsida www.mittrevyn.se. Tummen upp!